och välkommen till en helt ny video. I den här videon så är ett samarbete med Gimmi. Det är då en app som du kan tjäna pengar när du är hemma. Det är liksom jättesimpelt, du behöver inte vara vuxen. Du kan vara liksom hur lite som helst. Du kan vara liksom 5 år, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 år. Alltså det spelar ingen roll egentligen. Så länge dina föräldrar vill ha det här. Det är ett sätt så att dina föräldrar kan liksom lägga in olika saker du ska göra hemma. Till exempel tömma diskmaskinen. Du kanske får 10 kronor, 15 kronor. Det är du och dina föräldrar som kommer överens om det här. Och allt sköts via appen. Så att i appen kan dina föräldrar lägga in uppgifter som du ska göra hemma. Till exempel, som jag sa, tömma diskmaskinen, kanske hänga tvätt. Jag vet inte, vad som helst kan det vara egentligen. I Gimmi-appen kan du även se din veckopeng eller månadspeng om du nu har det. Jag har månadspeng, jag får 500 kronor i månaden och då ser ni det här. Och nu står det 521,25 kronor. Det är bara för att få en sparbonus på 2,5%. Så får jag en liten extra summa också. Och i appen så kan du se alla uppgifter som du har, som du kan göra hemma, som dina föräldrar du har lagt in. I appen kan du även se ett sparmål. Det är då liksom någonting du sparar till. Till exempel jag sparar till en mic för 3000 kronor. Därför är jag även mic-arm med och det är en väldigt bra mic. Och då behöver jag 3000 kronor till det. Och då kan man se att jag har just nu 850 kronor. Sen får jag liksom min månadspeng om 5 dagar som är på ungefär 500 kronor. Och då behöver jag bara 1600 kronor till. Sen kan jag köpa min mic. Och då kan du självklart lägga in ett eget sparmål vad du sparar till. Du kanske sparar till något spel. Du kanske sparar till... det kan vara vad som helst. Till exempel när jag var liten, då använde jag då den här appen. De har bytt namn nu. De hette förut, liksom för länge sedan då, Veckopeng hette de då. Och nu har de bytt namn till Gimmi. Och jag sparade då till en sparkcykel. En sparkcykel som jag och mina kompisar, vi sparkade väldigt mycket. Och jag hade då ingen, jag hade inte råd och så. Och då sparade jag upp mina pengar via appen. Och sen kunde jag köpa den här sparkcykeln. Och vi gjorde en massa tricks och sånt där med det. Jag tyckte det var jättekul. Och utan appen skulle jag nog aldrig haft de där pengarna och kunna köpa den där sparkcykeln. Men jag tänker att vi kan testa att göra någon sån här uppgift och få lite pengar. Då kan vi se att det finns flera olika uppgifter just nu som mina föräldrar har lagt in. Och det finns en som är att man ska dammsuga hela huset för 60 kronor. Jag tycker det är en bra uppgift. 60 kronor, det tackar man inte nej till. Så att jag tänker att vi går och börjar dammsuga lite grann och dra ihop de här 60 kronorna. Så där, nu är vi klara med första rummet. Så där, nu har jag dammsugit hela huset och det man gör då är att man går in på appen, klickar på den sysslan som man har gjort och sen klickar man att man har gjort den. Och då kommer föräldrarna vara tvungna att godkänna det och sen kommer du få pengarna, så det är jättesimpelt och lätt. Kontanter finns inte längre. Inga mer mynt. Inga mer sedlar. Inga fler spargrisar. De har flyttat online. Till cyberspace. En parallell värld med digitala pengar. För att regera i cyberspace behöver du financial superskills. Ja, yeah. Financial superskills. Därför har vi skapat Gimmi. Ta betalt för jobb du gör. Väx dina sparpengar. Och få råd med dina drömmar. Allt i en app. Få pengar från dina föräldrar, far- och morföräldrar eller grannen på andra sidan gatan. Bli skillad på att tjäna, spara och hantera dina egna pengar. Gimmi. Financial superskills for life.